Välkommen tillbaka. Som jag har lovat från förra gången så går jag igenom naturliga tal som vi ser här nu. Men innan dess, innan vi går till själva det naturliga tal så pratar vi om positionssystem. Som jag har hört talas om. Vad betyder positionssystem? För till exempel vi har 30 000, 330. Så positionerna har sitt eget värde, till exempel nollan här nu då, den heter ental. Alltså värde på den är en. Och den där är tiotal. Så man kunde skriva den som en 30. Och den där andra trean där är hundratal. Det är därför man säger 300. Den här är tusental. Så värde på den är 1000. Om det finns ingen 1000 så skriver man 0. Vi skriver 0 när det är en blank. Andra länder använder punkt. Andra länder använder ingenting. Men de som kommer från Indien har introducerat 0 till oss. Och det här är tiotusental. Ja, om det finns mer, som vi har 1, 2, 3, så vi har ental, tiotal, hundratal. Och det nästa är 1000, 10 000, 100 000. Och nästa är 1 miljon, 10 miljoner, 100 miljoner. Och sen det nästa blir miljarder. Och sen 10 miljarder. Och sen 100 miljarder. Så de som är miljardärer så har de 9 nollor i deras pengar. Eller 10 nollor till och med, om de är 10 miljarder till exempel. Okej, så positionssystemet där har någonting att göra att varje tal eller varje siffra i ett tal har eget värde. Och det är baserat för 10. 10. Vi använder 10 siffror. Okej? Och basen är 10. Vi använder basen är 10. Alltså 10, 100 och sånt. Okej, naturliga tal. Vad är det? Naturliga tal. Naturliga tal är alla tal som börjar från 0. Sen 1, 2, 3. Med mera. Så allt från 0 till 3. Ibland använder man räknetal. Men räknetal börjar man från 1. Men om man pratar om naturliga tal så börjar man från 0. Och med detta så kan ni ha lärt er 4 räknesätt. Vad var det? Vi har addition. Det betecknas med en kors som plus. Så säger vi ibland plus. Vilka ord som vi kan beteckna i den här är vi har plus, vi har större än. Och vi har högre än. Mer än. Oftast vi ser dessa. Och när ni gör addition, då svaret är hela tiden summan. Så om det vi säger summan av 5 och 13 är lika med 18. Så 18 är summan. Den femman den och 5 och 13 där heter termer. Så 5 är en term. 13 är en term. Jag kan läsa också 5 större än 13 är 18.
eller 13 högre än 5. Eller 13 mer än 5. Kan man använda alla dessa. Så alla ord som har någonting att göra med addition är dessa. Vi använder plus vardagliga. Men oftast din lärare kommer att använda addition. Större än, högre än, mer än. Och sen svaret blir det summan. Ska vi fortsätta? Så har vi subtraktion. På engelska heter den subtraction och betecknas med den här strecket då. Och vilka ord som kan vi förknippas med subtraktion? Så vi har minus. Så vi har mindre än. Lägre än. Ja. Då säger man, om man pratar om längden så kortare än, det går bra. Men så att det är motsatsen till addition på något sätt. Och svaret på en addition handlar om differensen. Men oftast man kallar det också i vardagliga ordet då handlar om differensen. Så till exempel igen, har vi 18 minus 5, eller skillnaden mellan 18 och 5 är 13. Så 18 och 5 kallas de också termer. Så 13 är differensen. Så differensen mellan 18 och 5 är 13. Så kom ihåg differensen eller skillnaden. Eller frågan också är, vad är 5 mindre än 18? Kan man säga så också. Så att ni blir inte så trötta och lyssna. Så i min nästa video så går jag igenom multiplikation och division. Och ger jag mer exempel då. Så i min nästa video, eller del 2 av den här, handlar om multiplikation. Vi ses sen.